Okej, då fortsätter vi vår resa genom människans utveckling. Vi har lämnat barndomen bakom oss och nu ska vi kasta oss in i allt det som kommer sen, från tonår och framåt. För hur går man egentligen från att vara en, kanske lite rebellisk tonåring till att landa i ålderdomens visdom? Vi ska titta närmare på de stora mentala kliven, de sociala omvälvningarna och de där riktigt djupa frågorna som formar oss i varje skede av livet. Och vi börjar såklart i tonåren. En tid av total förändring där hela sättet vi tänker och ser på världen på i princip kopplas om. En riktig revolution. Kognitivt händer det något otroligt. Hjärnan får liksom en massiv uppgradering. Psykologen Jean Piaget kallade det här för de formella operationernas stadium. Helt plötsligt blir det möjligt att tänka abstrakt. Man kan tänka på sitt eget tänkande. Och det är ju precis det här som händer vid köksbordet, eller hur? Helt plötsligt kan tonåringen argumentera på en helt ny nivå med logik och hypotetiska tänk-om-scenarier som inte fanns där förut. Samtidigt sker en enorm social rockad. Tyngdpunkten i livet flyttas från föräldrarna till kompisarna. Relationerna går från att vara hierarkiska, allt som är föräldrar som vägvisare, till att bli horisontella, där vännerna blir en slags spegel för den egna identiteten. Så, vad händer när den här nya, kraftfulla hjärnan ska ut och navigera i världen? Jo, det leder oss in i en fas som faktiskt är ganska ny i människans historia. En period som ibland kallas för vuxenblivande. Psykologen Jeffrey Arnett, han menar att det här är ett helt eget livsstadium. En förlängd tid av utforskande. Och ganska mycket instabilitet innan man landar i de mer traditionella vuxenrollerna. Arnett bryter ner den här perioden i 5 punkter som verkligen fångar den där dubbla känslan av att vara både vilsen och fylld av möjligheter. Det handlar om allt från att utforska vem man är till den där ständiga känslan av att vara mitt emellan. Inte tonåring längre, men inte heller helt vuxen. Och mitt i allt det här sökandet så finns det en stor inre konflikt som utvecklingspsykologen Erik Erikson beskrev så otroligt bra. Det är den där kampen mellan att längta efter djup närhet med någon och samtidigt vara livrädd för att förlora sig själv och sin frihet på kuppen. Och sen, nästan utan att man märker det, är man mitt i livet. Vi går in i medelåldern, en tid som ofta präglas av maximalt ansvar men också av en djup omvärdering av livet. Eriksson såg det här stadiet som ett vägskäl. Antingen känner man generativitet, en drivkraft att skapa och bidra till nästa generation, eller så fastnar man i stagnation. Den där tunga känslan av att livet bara rullar på i gamla hjulspår. Och som om det inte vore nog är det ju ofta nu man blir den så kallade sandwich-generationen. Man kläms liksom mellan sina egna tonårsbarns behov och sina åldrande föräldrars behov. Kroppen då? Jo, den har ju passerat sin fysiska topp, som oftast ligger någonstans runt 25-30-årsåldern. Men samtidigt är hjärnan starkare än någonsin på ett annat sätt. Erfarenheten och kunskapen man samlat på sig, det som kallas kristalliserad intelligens, är ofta på sin absoluta höjdpunkt. Och så kommer vi till livets sista kapitel. En tid som handlar väldigt mycket om dualitet, om att skörda frukterna av ett långt liv i form av visdom, men också om att hantera förlust. Erikssons sista stadium handlar om integritet kontra förtvivlan. Frågan man ställer sig är, kan jag se tillbaka på mitt liv med allt vad det innebar och känna att det var mitt liv och att det var okej? Eller fylls jag av ånger över det som blev och det som inte blev? En av de mest omvälvande upplevelserna är ju att förlora sina egna föräldrar. Det skapar, som citatet beskriver, en känsla av att vara föräldralös som gör att man, kanske för första gången på allvar, konfronteras med att ens eget liv också har ett slut. Och att förlora en livspartner, det är ju ett av de största trauman man kan gå igenom. Det raserar så mycket mer än bara relationen. Hela vardagens struktur, meningen med dagen och till och med den sociala identiteten skakas om.
Men om vi zoomar ut lite så ser vi att det finns en röd tråd som löper genom hela den här resan. En grundläggande mänsklig erfarenhet som binder ihop allting. Den existentiella ångesten. Och det här är inte en sjukdom eller något som är fel. Existentiell ångest är, enligt många filosofer, helt enkelt ett grundvillkor för att vara människa. Det är oron som kommer ur vetskapen om att vi är fria, ansvariga för våra val och dödliga. Det är jätteviktigt att skilja det här från vanlig rädsla. Rädsla, den har ju ett specifikt objekt. En spindel, ett prov, vad som helst. Men existentiell ångest, den har inget objekt. Den är bara där. Det är oron inför själva existensen. Filosofen Heidegger uttryckte det väldigt träffande när han sa: så fort vi föds är vi gamla nog att dö. Vår dödlighet är inte något som bara händer i slutet. Den är ett villkor som är med oss hela vägen. Men, och det här är den viktiga poängen, den här ångesten behöver inte alls vara destruktiv. Tvärtom. Tänk om den kan fungera som en kompass. En inre kraft som knuffar oss att lämna ett dåligt jobb. Eller får oss att verkligen fundera på vad som ger våra liv mening. Så jag lämnar dig med den här frågan. Om vi slutar se den här grundläggande oron som ett problem som ska botas och istället börjar lyssna på den som en vägvisare, vart skulle den peka för just dig?